Nu platan Leo. Är platan Leo? Ja. Du, Óli? Heldur du ikke at vi skulle byrja badnatumman i kvöld vi hinu du varst der du varst Det var politister. Politister, ja. Men man domde de ikke at du varst politister. Du var så over. Du røpte så illa. Ja, men Jeg halte du rikka bedre bare som Óli. Helt du? Ja. Det er alltid. Ja, kanskje. Men helt du at vi skulle leta bøttene i høyre? Hvordan det gikk okkom baun ta i? Da jeg var politister? Ja. Ja, det er alltid. Ja. Ja, som det høyre så sitter jeg og skriver på en skrivemaskin. Så jeg sitter inne i en politistur i kveld. Jeg var begynner om å være politister i kveld, og ettersom jeg har fru, så helt jeg at det får bedre til. Og her sitter flere politister her, og anker sitter og prater her i, og anker sitter og skriver, og jeg skriver en rapport. Nå, så var hendt den rapporten Leo. Har du tid? Kan ikke lærne den store bilen, Kjellkon? Jo, ikke bare til du. Ja, jeg tar meg en tur i bojen, ikke bare bojen. Ja, til deg. Nå, adjø tid. Adjø. Ja, så var det å sette seg vel til rettes. Så var det starta motoren. Ja, vi har ikke først sett i det utvars. Så nice, ja. Det er noe musikk der av utvarsen i kveld. Nå, hva skal jeg fære? Ja, jeg hadde fære turen igjen av vaklet han ved. Og på en og her også skal det i rom veien, så stenger vi. Ja, gjørs vel, fære i rom. Ja. Alt er leie. Så vad är det? Hallå. Det är så folk hittar det så jag engagerar mig som politist för. Nå, så var det där verkligen. Jag hade för turen igen mot Gunta delta vi. Ja. Det är regler fri allt ikväll. Hej. Kvar var det här som får fram vi här fukande för. Aha. Det var en jenta av cykle och vi onkar lykt. Nej, täper inte till. Sirenegångt. Hallå, stekka. Politibilen etter mer? Ja? Hvordan eiter du? Jeg eiter Elin. Nå. Ja, men er det to Óli? Nei, heter ikke Óli. Jo, Óli til to. Heter det jeg? Jeg eiter ikke Óli i kveld, jeg eiter herra Politistur. Ja, men jeg spiller ikke bort. Du kjenner meg vel. Jeg kjenner ikke til. Ja, men... Som hvordan... Jeg er ikke tvall. Hvordan gammel er du?
Man spyr sig en dame om hur gamla är. Du är inte någon dama, du är en småjenta. Det är inte. Jag går gamla så. Det säger inte. Ja, men du är en småjenta för det. För bors du? Bygg vi pilon. Uppe i lån. Du talar du eisne väl. Nu, inte avlägga med att jag skriver. Uppe i lån. Vad nummer? Nummer 9. Nummer 9. Ja. Du har ånga lykt av cykeln, hur spelar det till? Lykt, vad är det? Lykt till några som lyser. Ja, det vet jag. Jag kan spela så. Jag hade vant att jag skulle färda en hel lyktapel på cykeln eller vad? Det är inte lykt Så av jag är hon och cyklan och allt koppa. Ja, det är inte några lykt av pel jag tar sig om man har cykellykt. Hur heter det? Kvui, spyr, Jag spelar kvui, ja. Men hur heter den inte? Du vet inte om man är här och kan cykla. Ja, det är också du har vita. Så är ju alla har lykt av cykeln. Ja, och vad så ska du lysa? Jag själv ska du lysa. Så spelar jag bort. Jag har en kontakt av cykeln som är. Ja, det är inte nej kontakt. Förstår? Det har en dynamo och en lykt så lyser hon. Så. Ja. Lämna så just. Har Olle? Inte Óli, det är Herra Politistur. See det nu? Herra Politistur, bä. Nu, onka frekleika. Nu, lämna mig så just cykla så där. Nej. Till min cykla. Ja, det är inte vi Jag är det. inte självlärna. Är det politistur så jag har löjvet att så cykla så där. Jag så hick. Ja, jag hittar. Jag hick. Hick väl. Ja, det är det. Snälla så. Nå, har du inte chatta i helter? Chettu eja. Ja, chatta i det ska man ösna ha cyklarna. Menar du kanske att jag skulle färra ut hit ett ej och chatten till och kunna sätta på cyklarna? Det är inte här. Jag menar vi är chatta i. Ja, det du säger chettu eja. Ja, men det är inte eja några chatta. Jag får ta. Det är chatta, det är rätt eja. Rätt. Hon är blå ej och chatten till och. Jag chattar inte. Jag tar kan inte göra vi hon är blå eja till. Alltså, jag menar inte eja när chatta. Du säger chettu ej och tar man vara ej när chatte. Nej, det är rätt och det är plastik och du kan köpa den nya cykelhandlaren och sätta fast av skärmen utanför vid 2 skruv. 2 mun. Ja, 2 mun. Så. Kvar ska jag sätta det fast? Skärmen. Jag har en skärm. Det är en skärm av cykeln. Ja, men kan det för läsa för du cyklar runt vid? En cykel som jag har funnit. Som du har funnit, jag vet du inte. Jo, det så att du kunde ta kan du ta och bläckarna borster. För dig. Det är några folk som är kända som brukar ta vid jocken. Ja, men vad säkert att cyklarna är bläcka bort så kan man inte köra vid in i götterna. Det är röjne. Du röjne, ja, det är så inte. Nu, kvar kommer till. Jag måste helt skriva det upp. Onka, lykt, 20 kronor. Anke, chettu eja, 20 kronor. Helt servera. Jag grundar att det är ju flän som är bort. Ja, man kan stanna flän att politisten. Men Olle, vet du vad? Nej. Olle? Nej. Ja. Jag kvärt nu. Bockvall grät. Jag är så där trött det förresten. Och för skamma i munnen 20 kronor. Nej, det menar du inte. Helt servera. Helt servera? Jag har gått politister. Avvärd. Simmar, har du någon ringklocka helt av cyklarna? Vi där bara en ringklocka och hon hem i stoven till okkon. Kväll är det för ringklocka? En stor ringklocka. Och henne kan inte ha cyklarna. Ja, det är inte sådana ringklockor i menar vi. Kan man inte så vi? Det är ringklockor som man brukar att cykla. Du kan inte säga vad nya cykelhandlaren. Och när ska man bruka henne så? Ska man så köra runt och börja ringa? Nej, du ska ringa vinen hvis onkel gånger av vinen eller så var det. Jag får så ta eller så var det kvart det här. Ja, det kan vara folk eller djur eller också så. Ja, det är så borste där ringa. Ja, självande. Onkel ringa. Nu ska du inte bli av att skriva här. Det har vi inga pengar här. Ja, men det är så många andra betalar det för. Lena massa cyklar där. Lena, tu och på här cyklarna. Nej, så punkterar de benen. No. Allt nu pärtvästen tvatten. Lena massa cyklar där. Du ska inte komma på handamatan nu. Du säger ju att du känner dig som jag och nu känner jag helt inte det och är Lena inte cyklarna till folk som jag inte känner.
Det inte besärsen att ger er politister så jag har löjvet till att lära cykla sig. Ja, vad ska du göra vid cykeln? Vad ska du Jag göra? bara vita hur det är. Vita hur det är. Nej, du tar kan inte. Nej. Nej, Olle, hör vad du kan. Nej, Olle, jag skulle säga så stäm. Olle, nej, du måste ställa dig. Hej, jag. Väcka mig då, väcka mig då. Olle, lämna mig. Stoj du kan upp här skott där. Olle! Är det för läsa för att köra vi där mot druckna? Jag kvoj! Jag kvoj. Det var tyst att säga det vet vi gör ni rent jag säger det vet Jag kväll att det säger. Det var alla bremsar och cyklarna. Ja tack, det har vi gjort det. Ja, du har inte bara för att stäva det runt jag ser det vet här uppe. Att huxa så. Då. Att huxa så här var det cyklar som ångar likt och ångar ringeklapp och ångar bremsar och inte chatja. Det är bestil. Ja, då kunde jag inte veta inte sagt mig där. Ja, det åt du har vita, det är alla vita. Ja så. Ja. Jag så fortell att de där med det höra men det visst bara med lusta. Ja, det skiljer dig. Kom till vi med av politister. Kvar skulle vi? Av politister. Är färdig omgång med att näka politister. Nej. Du är politisterna. Du är politisterna med och här sitter du till något morgon. Jag sitter omgång sen politister klockan 9 morgon. Jag ska väl svimma klockan 6. Ja, till inte besärsen att jag ringer ner till Ivan morgon och säger att det change klockan 9. Nej, och jag kan inte komma. Jag ska göra det inne. Får jag inte äta? Ja, du får vatten och bröd. Nej, det kan du inte mena, Olle. Nej, det tår du inte. Fui. Tår inte för jag här och sitta. Kan ni släppa snacka vid omkring när jag ska omgång till göra att Olle gå vi hör med Olle vid på er vitt. Du vet det väl, ha? Hvis jag ännu säger det, jag lovar det att nästa färg för ut att cykla så ska allt vara det finaste läget för cykla. Låt det här. Ja, bremser och lykt och chatt och eja och ringeklocka. Allt ska vara det finaste ordet. Ja, allt är läge. För jag kan inte komma in här och sitta. Det rickar inte så att jag kommer in här och sitta. Nej, det kan vara. Ja, men hör, jag har alltid för att skunta mig hem Arn du skiftar mening, ha? Ja, okej, skulle fär du så. bara säga det är läge, jag kan färdig ut. Jo, fär! Nej, jag är färdig nu! Du visste att det är cyklarna, kom igen cyklarna. Ja, tack du Anna så. Ja, men då plagar vi det bokvallet morgon. Ja. Ja. Nej, hette är senast för evig politister. Så! Hända nyrde! Men nu, Det är så väl att du bläckar pappor i vägen. är du nu åter här? Ja, du ska bläcka pappor i ruskullan, det där vet du väl? Ja, allt det där släppte oss där. Så är det ruskulaten. Ja, gå bøten. Såleis kan det eisne ganga tikkum. Minnes til alltid at hava syklen og lei. Her gagnar bægi tikkum og øron som ferast av gøtum. Ole? Er du over? Nei, er som over, jeg orsker ikke være over. Er vi bare så gå etter? Fai er ein av tjufka? Ja, kom her. Ja? Så lad os takk for det. Det er færdig. Ja, fær. Hetta var badnatøymen, vi var atter næsta tuskvöld. Gåa natt.